Jos, varmt välkomna till den här mörka till den här mörka videon. Som den här gången handlar om att käka vindruvor. Ja. Jag kan väl inte säga att det är så där jätteäckligt. Alltså vindruvor är ganska gott faktiskt. Då ska vi se. Jag ska hitta någon timer här. Tidtagningen är där. Tidtagning. Och visas start. Så, då är det så här. Jag var på Maxi igår så jag köpte vindruvor. Och då tänkte jag så här, okej, hur lång tid tar det att trycka i sig ett halvt kilo vindruvor? Och blir man mätt på dem? Eller får man någon slags mättnadskänsla överhuvudtaget? Eller är det bara lite juice och andra växtligheter som bara rinner ner i magen ut igen? Så det ska jag prova. Som ni ser här, vindruvor. Halv kilo. Gott. Ja, absolut. Så då ska vi göra så här. Då ska jag starta manicken och så... Eller starta punktligheten. Vi börjar med att öppna den här förpackningen. Så. Här ser ni. Alla vinälskare. Jag antar att ni gråter nu, för det här hade ju kunnat bli vin om det hade gått riktigt väl. Men nej, nu hamnar det i min mage istället. Yes! Där då. Det jag ska göra nu som sagt är att starta timern och börja käka. Så får vi se hur lång tid det tar. Då kör vi och hej! Mm. Saftigt och gott. Oj. Mm. Mm. Mycket saft i dem här. De här gröngölingarna. Oj. Ramlar det någon? Mm. Och den klasen. Ja, nästan. Mm. Mm. Passa på att ta de här som var lite lösa här. Kanske det börjar smaka mycket socker. Mm. Här är vi. Jätteklase. Ja, vi kör. Oj då. Det känns lite som att harva blåbär i en ask. Mm. Man får liksom se till så man inte får med någon kvistar och annat.
Men det verkar jag visst få med. Ändå. Ja. Mm. Så, då ska vi se. 3:50. 3 minuter och 59 sekunder. Ni ser ju själva. Tomt. Ja, kvistar kvar dock. Så, oj. 3:50. Käkar man ett halvt kilo vindruvor på. Nu tog jag det lite försiktigt. Jag hade kanske kunnat gjort det ännu snabbare om det är så. Man får en mättnadskänsla. Ja. En svag mättnadskänsla får man. Men alltså det som känns mer är ju att liksom det blir så fruktansvärt sött. Mm. Det blir, det är liksom verkligen sött. Jag måste nog dra ner med något sockerfritt. Så för skojs skull ska jag ta tid på vindruvorna. Tog 3:50. Och nu ska vi se. Vad ska vi se? Hur var det man gjorde från nollställare? Visa sluttid. Använd tid. Nej. Avbryt. Tidtagning. Nej. Hur gjorde man för att visa sluttid? Hur så där då? Sluttid. Okej. Okay. Nej. Hur var man gjorde det här då? Okej, vi får köra på från 03:50 då. Och då öppnar vi Nokon när den här tiden, den här manicken går igång. Så kör vi, klara, färdiga, kör. Han var trög den här, då kör vi. Det var kolsyra i den. Nu var det inte så där jättesöt smak. Nu smakar det bara melon. Härligt. Ja. 17 sekunder fick jag ner den här Nokon på. Jag hade säkert kunnat fundera fortare om den inte hade varit så trög i öppningen. Men det var väl allt för den här gången. Så ja, magen är full av Nokon melon och vad heter det? Vindruvor. Ha en härlig fredagkväll hörni. Så hörs vi. Mjölken i mjölk.